Vad har vi här? Boris. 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 Var kommer du ifrån? Swedish Boris. Boris, yes. Ja. Boris. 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 Var kommer Boris ifrån? Ryssland. Ryssland. Surprise. Oh. Big surprise. Föredrar du svenska och du prefer English? Svenska liten. Svenska liten. English noll. Noll, okej. Okay. Kejo kanske kan tolka. Men Kejo, kan du komma ut och översätta lite för oss? Kejo, kan du säga, du kan ju ryska, eller hur? Ja, precis. Kan du fråga, jag är ju född i Ryssland. Ja, kan du fråga honom hur många av glasen var det vodka i som du drack upp innan du började spela? Jag tror att det inte behöver переводить. Сколько стаканов было находилась водка? Allt. Alla! Det är ändå snyggt jobbat. Boris, det är väldigt svårt att tycka om dig, kan jag säga. Tömmer du alltid vodkaglaset i botten? Men det var ju fördomsfullt. Nej, jag älskar det. Det är med stort hjärta. Glöm inte att jag har turnerat i Ryssland 4 gånger, så jag vet hur det går till, okej? Hon behöver se det 4 raza. Åh, välkommen! Army of lovers! Välkommen! Åh, I crucify. Åh, gillar ni inte honom? Gillar ni inte honom? Ja! Åh, Paris Angel. I alla fall. Vad säger ni andra när jag gör det? Va? Det här blir bara bättre och bättre och bättre. Skulle du kunna översätta? Absolut. Han kan skriva crucified, men han har ett bedrövligt skägg. Да, Александр Бард умеет писать песни, но у него очень плохая борода. О, nej. Nej. Ska vi gå till omröstning kanske? Ja, jag vill bli underhållande programmet, jag vill bli överraskad programmet och jag tycker det är trevligt med folk som ser trevligt på scenen dessutom. Så jag säger ett rungande ja till för Boris. Fjäst. Jag vill ha Boris till där. Vad säger ni? Ja, fjäst funkar. Okej, okay, där är det. Det här var all over the place, jag minns knappt vad vi såg. Men underhållen blev jag, så absolut ja. Talentfull, men sjunger inte. Just play those glass things, okay? Jag ser det. No problem. Okay. No problem. Okay. Okay, han lär sig snabbt. Boris, jag har faktiskt läst lite ryska. Njet. Kan jag. Men i det här fallet så blir det svenska och då säger jag ja! Ja! Bra jobbat!
dansar! Tack! Hello! Jag är glad. Glad!